Ja, ännu ett kvartal är avklarat i strävan i att få ut ett bättre artificiellt hjärta på marknaden. Eh, Scandinavian Real Heart är bolaget och Ina Laura Perkins är vd som står här bredvid. Välkommen Ina Laura! Tack! Eh, ja, eh, jag börjar med några siffror för ovanlighetens skull med dig idag. Eh, resultat efter finansiella poster landar på minus 9,9 miljoner i kvartalet och vid periodens utgång så var era likvida medel eh, 31,7 miljoner. Mm. Eh, och det här eh, kommer delvis då från utfall i företagsemission som genomfördes i kvartalet eh, som tecknades till ungefär 40 procent. Eh, och det här renderade en intäkt om 24,3 miljoner kronor för emissionskostnader. Så vad det är sagt. Eh, senaste nytt från er är annars att i morse så fick ni ett nytt patent beviljat i Indien. Kan du berätta vad det här innebär? Ja, det här patentet handlar om en koppling till stora kärl. För att när man sätter in det konstiga hjärtat i kroppen så behöver man ju kunna koppla det till vävnaderna och till kärlen. Så det kan synas vara en liten detalj men den är jätteviktig. Och det är just kopplingarna som gör att läkarna tycker att det är enkelt att använda produkten. Det är den, den biten som kirurgerna måste hantera och om den inte fungerar väl så blir det en längre operation och mer problematiskt. En viktig detalj alltså. Ni är ett ganska litet bolag men med stora samarbeten måste man ändå säga. Så därför är det det som vi ofta brukar mest prata om i de här intervjuerna. Du kom precis hem från Japan där du har presenterat två prekliniska studier. Kan du berätta lite om det här? Ja, vi hade tre presentationer i Japan. Dels så var vår första om våra blodstudier, så vi har ju tidigare presenterat att vi hanterar blodet bättre än marknadsledande pumpen Syncardia. Där har vi procent lägre hemolys. Och det presenterade vi nu också, men utöver det så har vi också gjort en studie kring blodkoagulationsproteinet von willebrand faktor det här proteinet får mycket uppmärksamhet i hjärtpumpar därför att det oftast är skadat. Kontinuerliga flödespumpar degraderar det här proteinet och man tror att det har att göra med en, en biverkande faktor till att patienterna får inre blödningar. Hjärtpumpspatienterna får det. Mm. Ehm, och därför så har det varit ett intresse av att utveckla pulserande pumpar. För att forskning har visat att de här, det här proteinet i ett pulserande flöde, det sträcker ut sig sen slappnar av igen och skyddar sig och, och det tror vi är nu är vad som också händer i vår pump. Så vi har testat jämfört med Syncardia och eh, båda pumpar bevarar von Willerbrand-faktor så det är en positiv nyhet. Eh, vi hade en till presentation och det är ett samarbete med KTH gällande den här patientsimulatorn som vi har byggt med Vinnova-finansiering. Där har vi testat RealHeart jämfört med Syncardia i eh, träning men också i sömn och nu kan vi se att RealHeart automatiskt eh, pumpar mer när det är träning och mindre när det gäller sömn. Så att vi tror att det här kommer leda till en, en bättre livskvalitet hos patienterna medan vi kan se att synkardia inte reagerar. Eh, och, och det ska också sägas att när vi har gjort de här testerna så har vi haft en simulering av det mänskliga hjärtat och då följer Real Heart eh, samma mönster som det mänskliga hjärtat. Mm, intressant. Eh, kan du redan nu säga någonting om det intresse ni mötte där nere? Ja, vi mötte stort intresse eh, och, och det har vi egentligen gjort hela kvartalet. Eh, jag hade också en presentation där och då beskrev jag hur långt vi har kommit i våra studier och mer i detalj jämförelsevis med den, den publicerade datan som finns för CARMET. Mm. Så nu har vi tittat på vår, våra djurstudiedata och, och, och CARMETs djurstudiedata inom samma tidsperiod och vi kan ju se då att vi har samma resultat, alltså vi är likvärdiga. Eh, men en sak som också sticker ut är att vi har Alltså djuret är ett sämre tillstånd innan vi sätter in well renhård. Och det är det som vi håller på att arbeta med. För det blir så väldigt tydligt när man tittar på datorn att vi har den här uppförsbacken som vi måste jobba bort. Och det jobbar vi nu med, olika veterinärer och labb. Mm. Ehm, ja. Tack! Sen har du också återbesökt Malta där du nådde stora framgångar förra året. En investerarkonferens. Ja. Vad kan du berätta från årets upplaga. Ja, just Malta-konferensen är väldigt intressant för att där samlas specifikt medtech-investerare och många från USA och som ett ic bolag så behöver vi ju hela tiden marknadsföra oss till internationella medtech-investerare så det var ju ett steg i det arbetet. Men jag har också varit på några andra konferenser dessförinnan. Jag började egentligen med att åka till Tyskland, till Hannover och där presenterade jag på EUMS-konferensen, den anordnas av en hjärtkirurg som heter Jan Schmitto. Och han hade bjudit in oss, det är en stor skillnad jämfört med för ett par år sedan när vi behövde ansöka om att få komma och tala för de här presentationerna så blir vi nu inbjudna istället och det är verkligen, verkligen roligt. Ehm, och efter den, här efter den här konversationen på konferensen med Jan Schmitt då, så, så kom vi överens om att vi ska nu samarbeta mm. för att, ja, mot tyska kliniska prövningar så att han vill vara med och hjälpa oss komma fram till dem. Mm. Och utöver det här samarbetet i för så har ni ett etablerat samarbete i Göteborg med sjukhuset där och hjärtkirurg och djurkliniken som också ligger alldeles i området. Kan du berätta hur det här utvecklas? Ja, det första steget där är att få etiskt godkännande, alltså djuretiskt godkännande. Och eh, den processen jobbar vi med. Så vi arbetar med skriva ansökan men det behöver också bollas med läkarna och veterinärer, de måste säga sitt. Och sen skickas den in till den etiska kommittén för godkännande. Så den här processen är på gång. Eh, jag kan inte säga någonting om när vi får ett godkännande men eh, ja, det är på gång. Mm. Tack, och som om det här inte vore nog så har du också blivit inbjuden att tala på en annan stor marknad än den franska i Paris. Ja, ja. det? som var roligt var att när jag pratade i Hannover så fanns det en läkare i publiken. Han är Key Opinion Leader Pascal Leprince och han är chef för den största hjärtkliniken i Frankrike som ligger i Paris, PTE. Och Då bjöd han in mig till att hålla exakt samma presentation där. Så, så nu har jag även ja, fått exponering på den franska marknaden. Mm. Superintressant ju. Eh, och om vi ska avsluta runda av med en lite teknisk fråga. Eh, ni gör en sammanslagning av aktier från eh, där 100 aktier blir en. Uh, och det är ju ganska logiskt och bra, men jag har förstått att det finns en del frågetecken då kring TO2 och TO3. Hur påverkas de av den här sammanslagningen? Egentligen på exakt samma sätt. Så, uh, och det här har vi också gått igenom på vår QA-sida, på vår hemsida, så man kan titta där om man har fler frågor. Uh, men man får tänka att det är samma förhållande, så att om, man har, uh, om det är så att det är två 2TO2-optioner två två som blir en aktie så skulle det nu i sådant fall vara 200TO2-optioner som blir en aktie. Mm. Okej, okay. eh, Ina Laura Perkins, vd på Scandinavian Hard. Tack för din medverkan. Tack.